Nu fan, de hade tänkt att mäta någon. Sandra, du filmar mig. Y ahora voy a aceptar ya la muerte. Baby. Han ska hoppa där uppifrån. Hoppa bara långt ut. Ja. Jag måste fan inte få minut. The end of days. Yeah, this fucking high. Ja. Jag kan inte filma så högt upp. Yeah. Jag ser inte dig för solen. It's fucked up high. Wow. Whoa. It's fucked up high. I don't know if I want to jump. Nej. You just died one. Men den... Hoppa inte så på den. Awesome! Ah, shit! It's fucking high! Awesome! Woo!